Han var 8 år när hans familj lämnade bort honom. 40 år senare och berömt skulle han segra i det stora brännvinskriget. Vad var det? Här finns ett helt kvarter med historiska rum och även stadens äldsta hus. Och här finns Kulturquiz-troféer i en skattkista som öppnas med ett lösenord. Ledtrådar finns i en bildgåta som du får fram genom att svara på frågor. Vad malde man i den här och vad rostades i denna? Den här kransen, ska man ha den på huvudet? Vad är det för plantor som odlas i trädgården? Och varför har kvinnan på bilden ett eget minnesrum? Svara på frågorna och spela hem en kul turtrofé. Från Karlshamns museum. Thank you.